Tja, här sitter jag, Fredrik, tar en bira, kopplar av efter 38 härliga timmar, lite jobba, mycket köra bil, en del turfa. 72 zoner har jag tagit idag. Och det är okej. Okay. Fritte sitter där. Där sitter han. Där. Fritte från Norrtälje. Sitter och sammanfattar handbollsmatchen som är imorgon. Så att han hade gjort. I och med att han inte kan följa den live så sitter han och hittar på massa grejer här nu då. Det är helt sjukt. Rimbo Djurgården är det som spelar. Eller är det Djurgården Rimbo? Djurgården Rimbo. Och i och med att det är Djurgården så är det damsport. Så. Fredag kväll, klockan är nu snart 11. Och som sagt, vi har checkat in på hotellet här i Hudiksvall och det är en fruktansvärt tråkig stad. Om det ens är en stad, en by. Hur många tror du bor här, Joel? I Hudiksvall? Ja. Som i Kalle, eller 11 000 kanske? 11 000? Jag skulle säga 5 personer. Och då är jag snäll. Ja, vi ska se om det finns någonting här på stan. Ja, vi får gå hem till Majsan som bor där borta. Knacka på hos henne. Hej, har du något kaffe vi kan få? Kan jag få kaffe och kaka, Joel? Ja, i alla fall. Sen är det slagga, för imorgon är det turf som gäller. Ska turfa sönder hela Sundsvall. Ska visa dem hur man gör. Har fått massa förslag på Facebook. Ja, på runder som man kan ta liksom för att det ska gå snabbt och enkelt. Men de ger inte mycket för helt enkelt. Jag ska nog visa er. Och så, Joel. Du hade snott en cykel från en gammal dam. Nej. Nej. Nej, jag fick låna. Men hon skrek ju. Nej. Ta inte min cykel, snälla ni. Åh, du skäggiga slusk. Låt mig vara. Ja, det var helt galet. Det kommer på bloggen. God natt.